Hej. Vi på STM Service ska visa er hur man använder taxameter, Halde M2. Hur ska vi logga in? Hur ska vi logga ut? Hur sätter vi på taklampan? Och hur man kör taxameterkörning? Nu börjar vi. Vi vill logga in. Vi trycker på den gröna knappen. Så. Så slår vi in förarnummer. Sen enter. Nu är taklampan på. Det lyser gult här. Trycker vi på den, då släcks taklampan. Igen, då är den på igen. Nu vi ska få kolla. Vi får kund på gatan. Eller vid beställning. Vi börjar med att sätta på taxameter. Hoppar kunden in till taxameter till bilen. Vi trycker på den här T. Så vi får välja taxa 1, taxa 2, taxa 3. Vi tar taxa 1 till exempel. Sen enter. Nu börjar taxameter rulla. Vi kan pausa med den. Tillbaka. Pausa. Tillbaka. Okej. Avslutar vi körningen med den gröna knappen. Nu är vi framme. Vi trycker på den. Sen frågar vi kunden om han vill betala med kort. Eller kontant. Är det kontant? Vi trycker på den här bara en gång. Som vi har visat på förra videon. Är det med kort eller är det iZettle eller man tar betalt med eller någonting annat som inte är integrerat till taxameter. Vi trycker på den tumma. Sen 51. Sen enter. Väljer vi här kundnummer. Det är upp till er. Vi får välja vad vi vill. Jag tar 500 till exempel. Sen enter. Första kvittot till oss. Den andra till kunden. Nu sätts taklampan på igen av sig själv. Och taxameter är tillbaka. Nu ska vi logga ut. Vi trycker på de här tre brickorna en gång. Sen den där röda. Så. En gång till.